Amro. Amro. Rosie. Rosie. Le Daiboom. Le Daiboom. I mean, look. Miss Kurdistan. Nej. Så. Ska vi byta nej, håll på ettan? Det är panza, ja. Nej, men du måste byta håll. Alltså. Amro, jag vill med panza, med panjavi. It's my birthday, Amro, skrämma. Begriven på video i talsen. Så han med vilket djär nämligen YouTube-appen. Zor spas på kommentar. Joana katan, budgetina zem, tjejtan pjöplam. Eu, shift. بجدین ازم بلمسی ایوم زور زور گلک خوش داره جیران و همسه یجن هرچی ایجن به بیجن نزنن من شیطی توم خمی دلیان اریجن به بیجن به بیجن هرچی ایجن به بیجن لخزمو عیل و عشرت و بیلا گشتیان گیجن ده بیرو ده بیرو بیرو ایتر مچورو گر خراو بی دلمت Amro Rosie, let me hold my mouth. No. Let me hold it. Is that? I'm going to... What are you doing? Is that? That's it. Oh, YouTube. No, not YouTube. It's just my YouTube. Okay. Is that? No. That's it. Look. Munkar. Donut. Oh, oh, Vanya. Oh, Cheval. Oh, Esther. Oh, Darubert. Det var den. Så! Ah, jag fick inte! Eller jag! Men jag tycker så här och här. Vi är färre! Den är min! Kom på! Titta! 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 Mila! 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 Oj! Så! Det är så bra! Det här är våra kvittor. Jag har precis sett att det kan vara. Jag har precis sett att det kan vara. Det är skor på present kort och kan. Glöm sig inte. Det blev Vanya. Vanya, Lisa, det är svår spilsat krång. Jag blir våra. Så tack. Alltså, det är där, där, där. Var det alla? Vad är det? Piroz blir helend. Här är Ola! Spas, det är så spas. Det här är gott. Hallå! Zor bıxan. Zəni bir küyə qəmə şaqlama. Küyə? Şaqlama. Hamı şəbəkdə çubma, zəni zor xoşma. Hotel taytanı gir. Baxma. Dam koronaya tabi. Çəkik. Pəlam ləbərəkəm. Pəlam ləbərəkəm. Pəlam ləbərəkəm. Ləbərəkəm. Xəl, nə gəkədərəm? Yoho! Shibla? Yeah. Yeah. Okay. Spas. How's it go?
Okej, vad skulle jag göra parkering? Okej. Da begon man leren Danish doen. Skrik hem maar. Is dat leren begon man Danish doen. Welke is het jongen? Reclame. Is dat? De garen normaal hoor. Sasana? De? क्योंकि तुम ही हो अब तुम